Det har gått en vecka sedan Thomas Quick skakade om rättsväsendet i Sverige genom att berätta vad han menar är sanningen om Sveriges värsta seriemördare. Jag har inte begått något av de mord jag är dömd för. Och jag har inte heller begått något av alla de andra morden jag har erkänt. Det är så det är. Det han påstår borde vara en omöjlig tanke. Att han suttit på Säters sjukhus och hittat på mordhistorier som lurat polis och åklagare. Och att han blivit oskyldigt dömd för 8 mord. Men nu ger han också en förklaring till hur det kunde hända. Hallå! Sture är en mytoman, en jävla gris. Han har ingen chans mot mig. Thomas Quick visar mig en utskrift av ett telefonsamtal. Det är Säters chefspsykolog Birgitta Ståhle som nedtecknat ett samtal mellan de båda. Hon kallar honom för Sture, vilket är hans riktiga namn. Är det terapeuten? Hej Sture, hur är det? Det är inte Sture, det är Ellington. Var är Sture? Sture sitter på sitt rum och skriver på datorn. Sture är en ynkrygg och håller på och skriver sitt terapeutiska dravel. Det anmärkningsvärda är att Birgitta Ståhle är övertygad om att Thomas Quick vid det här tillfället tagit gestalt av den ondskefulla mördaren Ellington. Vem är du? Jag är Ellington, men jag har träffats. Jag ska berätta om resan till Norge. Det är 23 april 1996. 13.40 åkte vi från Säter på en resa mot Lindesberg, Örebro och mot Norge. Thomas Quick är på väg till Norge för att visa polisen var han gömt 3 av sina mordoffer. Kriminalinspektör Seppo Penttinen, som varit förhörsledare i alla utredningar mot Thomas Quick, skriver om utredningen i ett brev till sina poliskollegor. Quick säger att han mördat 2 pojkar i sällskap med en medgärningsman. Han anger även denne vid namn. Brottstid ska vara i mars 1989. Pojkarna var enligt Quick av afrikanskt ursprung och hans berättelse stämmer precis med 2 asylsökande som försvunnit från en flyktingförläggning i Oslo. Det är viktigt att betrakta dessa som ett led i hans berättande. Och att det bland uppgifterna sannolikt finns några punkter som Quick brukar beskriva som medvetna avvikelser. De så kallade medvetna avvikelserna är ett av många märkliga inslag i Quick-utredningarna. När hans berättelser inte stämmer med verkligheten anses han inte ljuga eller hitta på. Terapeuterna menar att felen förklaras av att minnena är så traumatiska, så smärtsamma. Enligt terapeuternas uppfattning hade Thomas Quick från början inga minnen av några mord och inte heller av de övergrepp i barndomen han berättat om. Alla dessa minnesbilder är istället ett resultat av den psykoterapeutiska behandlingen. Minnesbilderna från dådet var först i terapin mera drömlika fantasier och blev så småningom allt mera tydliga. Frågan om dessa drömlika fantasiers verklighetsbakgrund var kanske inget stort problem i terapin. Men när Thomas Quick senare berättade om sina mord i förhörsrummet ställdes polisen inför en märklig situation. Har du någon gång försökt och gjort något för att tala om för omgivningen att det är du som har gjort det här? Jag har inte vetat om att det var jag. Du har inte vetat om det? Det är det här svåra det. När Thomas Quick är på väg mot Norge 96 har han på 3 år fått tillbaka minnen av ett 15-tal mord. Och syftet med resan till Norge är dels att han ska minnas bättre när han återser mordplatsen. Dels att polisen ska kunna fastställa om hans berättelser är baserad på verklighet eller fantasi. Vid den här tiden uppvaktas Thomas Quick intensivt av norska journalister som vill koppla honom till ouppklarade mord i Norge.
Jag var då krimreporter i Dagbladet. Och svenska aviser började att skriva om Thomas Quick. Vi läste ju dagligen Expressen och Aftonbladet och följde med vad som skedde. Då är det ju naturligt som en sulten reporter att man ser kanske Thomas Quick också har varit i Norge. Kanske det finns möjligheten till att knyta han till uppklarade drap i Norge. Norges största dagstidning VG publicerade en artikelserie om den svenska seriemördaren. Quick ringde upp journalisten och bad honom skicka artiklarna. Här kunde Quick läsa om tre mord som tidningen tänkte att han kanske låg bakom. Thomas Quick berättade inte för någon om artiklarna, men erkände snart alla tre morden. Thomas Quick och polisutredarna närmar sig flyktingförläggningen där de båda pojkarna bodde vid försvinnandet. Och nu gäller det att Quick får kontakt med sina minnen av händelsen. Försök att prata dina känslor och vad du minns. Nej, jag känner igen alltihop. Du känner igen alltihop? Ja. Här står de fem huvudpersonerna i Quick-utredningen. Till vänster Claes Borgström som var Quicks advokat och bredvid honom Thomas Quick själv. I mitten polisinspektör Seppo Pentinen, bredvid psykoterapeuten Birgitta Ståhle. Och vid sidan av mannen i långrock, överåklagare Christer van der Kvast. I förhör så har du sagt att antingen brandstege eller någon form av gångbro. Ja, den känns värd igen. Men vad är det som händer här egentligen? Thomas Quick reagerar med känslor och igenkännande. Men är det hans egna, genuina minnen? Den här teckningen har Thomas Quick lämnat till polisen vid ett förhör på Säter. Den är detaljerad och han har ritat av den originella gångbron som går ut från andra våningen. Han har memorerat båda takkuporna och trappan. Jag hittade ett stort foto av flyktingförläggningen i en av artiklarna som Thomas Quick beställde från tidningen VG. På fotot ser jag den säregna gångbron. Takkuporna som Quick ritat av syns också tydligt på VGs foto. Och här ser vi också trappan. Och i fotots nedre hörn till vänster skymtar en bergsknalle som råkat komma med på fotot. Och även bergsknallen har Thomas Quick memorerat på teckningen benämnd Stenbacke. Och Thomas Quick hade fotot när han gjorde teckningen. Jag vet. Och presenterat den teckningen som någon slags minnesbild av hur jag minns hur det här stället såg ut. Men hur lyckades du rita av den här flyktingförläggningen? Kopiera den här i stort sett. Den här bilden. Ja, det här är ju alltså utredningen då. Ja. Ja, just det. Kan man säga. Just det, ja. Mm. Och? Ser du att de är lika? Ja, men det kommer jag ihåg att vi gjorde ett övervägande om möjligheten att han hade varit där utifrån att han hade tecknat som det hade tecknat. Mm. Men det var ju bara en bit i det hela förstås, så fördes ju saken vidare. Men så är det ju. Det finns en överensstämmelse man kan se där. Han har ju fått den här tidningen. Den står i något av de dokument du har där. Att den där har han fått den bilden av. Ja. Okej. Okay. Ja, när Quick ritade teckningen hade han tillgång till fotot. Ja, det är... Jag ska väl inte utesluta att det är så. Norska medier har hakat på Quick-historien och följer bilkortegen av åklagare, vårdare, poliser och terapeuter. Och nu ska Quick visa var han grävt ner kropparna efter flyktingpojkarna. Här bak idrottshallen i det lilla tättstedet Guldsmedshyttan vid Lindesberg i Sverige har Thomas Quick fortalt att han ska ha gravt ned en eller två ungdomar. Medan kriminalteknikerna grävde efter flyktingpojkarna började andra poliser undersöka om de möjligen flytt vidare till Sverige. Och då gjorde vi så att vi kollade med invandrarverket om det möjligen hade kommit några pojkar till Sverige med ungefär samma namn och födelsetider. Och då säger de, jo, säger de, vi har två så vi kan tro att det kan vara. Det visade sig att båda pojkarna levde. Den ena i Stockholm, den andra i Kanada. Åklagare Christer van der Kvast fick beskedet när han satt i bilen tillsammans med Thomas Quick. Det är den enda gången jag har varit extremt nära att säga att det här är totalt bort i tok. Eller hur, va?
Jag satt ju med dem själv i utredningsbussen när det här, och rakt öga mot öga liksom, och presenterade resultatet för honom om detta. Och då säger van der Kvast, ja men de lever ju. Och då blev det ju panik i lägret. Thomas fick ju något utbrott. Vad drog du för slutsatser av den här upplevelsen? Ja, det är bara för, det är bara påhitt, tänkte jag alltihop. Jag ville se honom rakt i ögonen. Vad händer nu, så att säga? Här har vi den identifikationen. Och resultatet av det, det framgår kanske av protokolleringen då. Men det var ju att han blev väldigt brydd, det är denna minnesbild av det. Han liksom blev förvirrad, kunde inte riktigt förklara det här förstås. Men han gav ingen alternativ förklaring heller egentligen. Och tydligen krävde inte utredarna att Kvick skulle förklara hur hans båda mordoffer kunde vara vid liv. Men sen lämnas den historien helt. Liksom återkommer inte heller, inte från polisens sida, inte från min sida. Det där borde ju ha varit en ganska stark knäck för din trovärdighet. Ja. För att det här är ju konkreta försvinnanden. Ja, och där du var ganska exakt i tid också, ja, när det skulle ha skett. Ja, visst. Men då bara lämnas det. Och låtsas inte om att vi överhuvudtaget har sysslat med den här historien. Idag säger Seppo Pentinen och Christer van der Kvast att Kvick ändå kan ha mördat en flyktingpojke, men att det var en dubbelgångare till den han pekade ut vid fotokonfrontationen. Fiaskot med flyktingpojkarna innebar inte slutet på det norska äventyret. Tvärtom, det hade knappt börjat. För i artikelserien som Kvick fått från Norge fanns en liten notis utan bild om ett av Norges mest uppmärksammade mord, fallet Therese. Politiet i Drammen har sedan igår kväll letat efter 9 år gamla Therese Johannesson. I Drammen trappar politiet nu upp efterforskningen i Therese-saken. Staben som arbetar för att finna den 9 år gamla piken kan bli utvidet från 20 till närmare 30 man. Det är tillbaka till söndag 3 juli i 1988. Det är någon sån tidspunkt som bränner sig fast. 7:50 den gången var nyheterna på söndag klockan 8. Det var ett våldsamt regnvärd som gick över bydelen Fjäll utanför Drammen. Det gjorde att det var väldigt få eventuella vittner ute. Therese Johannesson hade varit försvunnen i nästan 8 år när Thomas Kvick oväntat erkände att han rövat bort och mördat henne. Det är morgon på Norgeresans andra dag. Ett stort pressuppbåd är på plats när Kvick lämnar Ullevåls sjukhus tätt följd av sin terapeut Birgitta Ståhle. Han ska vallas i bostadsområdet Fjäll där Therese bodde. Jag åker till Fjäll med polismannen Håkon Grötland som varit med i utredningen ända sedan Therese försvann. Ja, här har jag gått sedan 1996 när vi var här med Kvick. Här ett sted. Har han stått. Och Therese har kommit upp tror kanske den stien som är här nu, att den var där i 1988, att det är samma stien. Och så är det här ett landsted där han har stått och väntat. Så Therese har gått vägen, kommit upp här, klickat stått här och dratt henne ner i den slänten där. Men ingen har sett den. Det är ju otroligt riskabelt. Ja. Ska han alltså ha tagit kroppen? Vad har han gjort med kroppen? Han slog huvudet i en sten. Ja, helt nere vid vägen. Ja. Han tar tak i henne. Jag tror kanske stien gick längre ner här. Det tror jag. Och så har han dratt henne ner till vägen. Där ligger de stenarna som han slog henne med. Och så har han dragit henne upp? Nej, så har han hämtat bilen som stod lite längre upp. Men Sund låg där. Jag tror bilen stod bara rätt här uppe. Kört ner och tagit henne i bilen. 2 år senare ska Thomas Kvick dömas för mordet på Therese. Avgörande är hans minnen av händelsen, att han kunnat beskriva bostadsområdet, platsen där kroppen dumpats och inte minst det han berättat om Therese själv. Så vad var det Kvick mindes som var så övertygande? I polisens förundersökningsprotokoll hittar jag foton och rekonstruktioner av hur Therese såg ut vid försvinnandet. Och jag jämför med hur Thomas Kvick beskrev henne i det första riktiga förhöret.
Hon är blond. Axel långt, kanske en aning längre. Hon har stora framtänder och är ljus, rund över hakan och halsen. Hon har någon slags jacka på sig där hon har dragit upp ärmarna en bit så här. Hon är klädd i sån här mjukisbyxor. Mer åt det rosa hållet än åt det röda. På trosorna är det också barnsligt tryck. Här bodde Therese i förorten Fjäll som byggdes på 70-talet. Och jag läser i förundersökningen hur Kvick beskrev området. Där jag åker och stannar bilen, där är det inte asfalterat. Du är på en grusväg? Ja, det är det. Hur är det med bebyggelsen där? Är det modern bebyggelse eller är det någonting gammalt? Eller är det jordbruksbebyggelse? Eller? Det är äldre bebyggelse. Det är inga hyreshus utan det är enfamiljsbostäder. Det är väldigt litet. Det är inte mycket som blir rätt i Kvicks första riktiga förhör om mordet på Therese. Varken i beskrivningen av offret eller brottsplatsen. Han säger också att det hände mitt på dagen när det i själva verket var efter klockan 8 på kvällen. Och enligt Kvick var det hyggligt väder med höga moln. Sommar, sammanfattar han. Men kvällen när Therese försvann regnade det Fjäll. Det var de kraftigaste skyfallen på 10 år. Jag försöker förstå. Från början hade ju Thomas Kvick inte några minnen alls av att han mördat Therese eller någon annan. Minnena var bortträngda. Jag vände mig till en av vår tids främsta auktoriteter inom minnesforskningen, professor Richard McNally vid Harvard-universitetet. Jag frågar honom vad teorin om bortträngda minnen egentligen handlar om. Well, basically what the idea behind the notion of repression is, at least as it's used today, is that the mind protects itself against horrific experiences. And so when the emotion, the negative emotion associated with a memory becomes so intense, the mind sort of blocks it out and sort of seals it away to protect well-being, emotional stability, locks it away and it becomes inaccessible. To conscious awareness. So this is not mere forgetting. This is taking something out of the mind and locking it away until it is safe to remember it many years later. Teorin om bortträngda minnen har haft en stark ställning på Säters sjukhus och i vården av Thomas Kvick. Han beskriver själv fenomenet i en debattartikel 94. När jag kom hit till den rättspsykiatriska regionenheten i Säter ägde jag inga minnen från mitt livs första 12 år. Lika effektivt förträngda som dessa år var också de mord som jag nu erkänt och som utreds av polisen i Sundsvall. Kan detta verkligen stämma? Att Kvick mördat ett stort antal människor utan att ha vetat om det efteråt? These are the sorts of things that people are very unlikely to forget. Because they are so traumatic. I mean, our brains are designed, so to speak, by evolution in such a way that we should remember things that are dangerous and threatening to us. Forgetting these sorts of things would not be very adaptive, that's for sure. Terapeuten Birgitta Ståhle har i domstol förklarat sin syn på hur Thomas Kvick lyckats återskapa minnen av övergreppen i barndomen och alla sina mord som vuxen. Minnen han förträngt i alla år. Hans beslut i det psykoterapeutiska arbetet var att se och söka förstå hur han formats till den han blev och att vilja minnas sina uppväxtår som han effektivt förträngt, liksom morden. Det har funnits aningar och glimtar av insikt som snabbt gömts undan. Richard McNally har granskat den omfattande forskningen om traumatiska minnen och sammanställt resultatet i sin bok Remembering Trauma. Så vad är den vetenskapliga ståndpunkten i den här frågan? Well, when you have events that we know occur, that are corroborated, there's evidence that the combat occurred, or the natural disaster, or the rape, and events that were clearly traumatic to the person at the time they occurred, and by traumatic I mean overwhelmingly terrifying, there's essentially no evidence that people become
incapable of recalling these events. They may not think about them constantly, but that doesn't mean they've been repressed. In fact, usually they tend to be haunted by these memories. People say, I wish I could forget these things, but I can't. Men Thomas Quicks terapeuter var övertygade om att han trängt bort alla minnen om morden och att de kunde återskapas med hjälp av psykoterapi. Polisutredningen om mordet på Therese startade efter ett sånt terapisamtal där minnesbilder av mordet började dyka upp. Terapeuten Birgitta Ståhle ringde kriminalinspektör Seppo Pentinen följande dag och han dokumenterade samtalet. Ståhle inleder samtalet med att berätta att det under föregående dag kommit fram ett ostrukturerat material i terapin. Omständigheterna hade varit osammanhängande och förvridna och Ståhle önskade karaktärisera förhållandet med det engelska ordet twisted. Som vi sett var inte uppgifterna bara skruvade. I stort sett allt han berättade om Therese och bostadsområdet Fjäll var dessutom felaktigt. Tre dagar efter det första polisförhöret ringde Thomas Quick förhörsledaren Pentinen och var förtvivlad. Under gråt berättade Quick att han under de förhör som varit kring flickan Therese gjort det han brukar beteckna som en medveten avvikelse. Han säger att detta rör tidpunkten för händelsen. Quick hade upptäckt att han sagt fel årtal för mordet, 1990 istället för 88. Därför hade han sagt att han kört dit i en bil som han ännu inte ägde. Avslutningsvis säger Quick att han har ett starkt behov av att förmedla ovanstående och att han inte orkar bära kunskapen ensam. Uppgiften att Thomas Quick erkänt mordet på Therese når svenska tidningar redan efter ett par dagar. När Quick läser om Therese förstår han att det är mer än årtal och bilmärke han haft fel om. Kort därefter hålls ett nytt förhör. Under sista tiden här så har det ju skrivits en hel del i pressen om det här. Mm. Kan du säga hur mycket du har tagit del av det som skrivits och vilka tidningar det gäller i så fall? Jag har läst kvällspressen här då, Expressen och Aftonbladet, Dagens Nyheter och Dala-Demokraten. Thomas Quick säger att han läst i artiklarna att Therese bodde i lägenhet i ett höghus. Och han har sett på foton i tidningarna att Therese inte var blond utan mörk. Men han förklarar sitt misstag genom att likna återvinnandet av bortträngda minnen vid framkallningsprocessen av ett gammaldags fotografi. Filmen är ju negativ först när den kommer fram. Då, jag tror jag pratar med dig om det här också. Mm. Sen framkallas den och då bryts ju färgerna. Det mörka blir ljust och det ljusa framförallt blir mörkt. På det här sättet korrigeras felaktigheterna bit för bit i 25 polisförhör under 2 års tid. Men om vi backar tillbaka till det första förhöret så vet Quick ytterst lite om fallet. Det som stämde då var att en 9-årig flicka vid namn Therese försvunnit från Fjäll den 3 juli 88. Just dessa faktauppgifter hade Thomas Quick fått genom en notis i artikelserien som han beställt från norska VG. De följande 2 åren lämnar Quick uppgifter om utspridda plankor, att det funnits en bank i Fjäll och ett dagis. Och han säger att balkongerna målats vita. De här uppgifterna har visat sig stämma och har framhållits som bevis för att Quick verkligen var i Fjäll 88. Jag tror ju ändå att av om jag har lämnat 100 uppgifter så är 98 fel och 2 är rätt. Jag menar, jag har lämnat så otroligt mycket information. Det är klart att jag också har träffat rätt. Och då har jag fått så ohyggligt mycket beröm. Ja, vad modigt av dig att våga berätta den där detaljen. Det är ju precis som det var. Thomas Quicks dåvarande advokat Claes Borgström håller med om att Quick lämnat många felaktiga uppgifter, men han tonar ner betydelsen. Om du hittar 90 påståenden eller beskrivningar som är felaktiga och så hittar du 10 som inte går att förklara. Eller 3. Det kan räcka med 1 faktiskt. Så, 99 som är fel och en som är rätt. Ja, om den som är rätt är tillräckligt stark för att binda en person vid ett brott så är det klart att det räcker.
Genom hela den rättsliga processen har psykologer och terapeuter haft ett stort inflytande över hur polis, åklagare och domstolar har tolkat Thomas Quick. Redan i Quicks första åtal för mord engagerades professor Sven-Åke Kristiansson som minnesexpert. Han har hjälpt Thomas Quick att minnas och han har förklarat för domstolarna hur Quicks minne fungerar. Vid rättegången om Therese vittnade Sven-Åke Kristiansson om att det sätt som Quicks berättelse har förändrats över tid förklaras av en vetenskaplig term, hypermnesi. Det har inte varit fråga om något slumpmässigt dödande, vilket också medför att förmågan att minnas skjuts på framtiden. Detta innebär enligt Sven-Åke Kristiansson att Thomas Quick har behövt flera försök att nå fram. Detta successiva närmande kallas för hypermnesi. If he's describing that the person was a girl with long blonde hair versus dark hair, and all these, the facts are all wrong, and then later he starts changing the story when he has access to written materials about it. I don't know how convincing that is. Men var det inte detta som Sven-Åke Kristiansson förklarade som ett naturligt successivt närmande? Det han kallade hypermnesi. Hypermnesia is referring to a situation where people have learned something and then they try to remember it. And over time, with repeated attempts to remember it, they recall more of the details or more of the facts and things of that sort, usually by a cueing procedure. It's not like this doesn't involve repression or anything of that sort. It's simply when the person tries to recall different things. There might be, say, for example, a number of people that happen to be at a party, and you're trying to think of all the names of the people. What was so-and-so's name? And then they think about this person, that one, and boom, pops into mind. And so now you have that available. You've recalled that sort of a thing. But here you're talking about a narrative that changes over time. It's not a matter that the details are being added are different from the original ones, which is a different phenomenon. Sven-Åke Kristiansson vill inte bli intervjuad om Thomas Quick, men han säger att han aldrig har uttalat sig om Quicks trovärdighet. Polisens vallningsresa drar vidare från fjäll mot svenska gränsen. Thomas Quick leder polisen till Härland kyrka. Han säger att det var här han dödade Therese. 12 år senare åker jag dit med Ole Thomas Bjerknäs, en av poliserna som var med vid vallningen. Så det var han själv som tog sig hit under den första vallningen. Mm. Och då körte vi och vi parkerade omtrent så som den bilen står nu. Där ville han att bilen skulle stå. Mm. Och det han då gör är att gå in i den skogen där. Det han säger är att han brukte de stenformationerna, inte den första vi ser här nu, men lättningar in här, till att både företa drapshandling och vidare hantering av kroppen. Vi har nyss passerat platsen där de dödades. Idag vet vi att Thomas Quick vid den här tiden får närmast obegränsade mängder narkotikaklassade preparat. Och särskilt mycket blir det vid vallningarna. Det handlar om benzodiazepiner, ett starkt beroendeframkallande läkemedel som enligt Quick gjorde det möjligt för honom att berätta groteska och bizarra historier för polisen. Och medicinsk expertis bekräftar att benzodiazepiner kan förklara det vi ser på polisens video. Jag dödar henne med kniv och öppnar henne fullständigt. Det visar fram på brösten. Ja. Och vad jag söker... Sen är all rädsla. Jag måste då nå allra längst in till rädslan. Och det är viktigt för mig att med handen få tag och känna den här rädslan. Och det innebär att jag går förbi organ och så vidare. Makar åt sidan och där utanför. Och når till slut fram till hennes ryggrad inifrån.
det är där jag hittar all. Thomas. Nu är det Thomas. Håll i. Sture. För Birgitta Ståhle och Seppo Pentinen är Thomas Quicks morrande en tydlig signal om att något viktigt håller på att hända. Men för att förstå det som följer måste vi titta på den föreställningsvärld som skapats kring Thomas Quick på Säters sjukhus. Det handlar om det viktigaste redskapet för att återkalla bortträngda minnen. Patienten återvänder till ett tidigare utvecklingsstadium i livet. Det kallas regression. Med hjälp av regression minns Sture händelser och situationer av dödande. Minnena är oerhört intensiva och ansträngande och så tydliga att han hör ljud, känner dofter, upplever och känner in hur hela situationen varit. En regression som fick stor betydelse för utredningen inträffade i Apojaure där två holländska turister mördats. Thomas Quick hade erkänt och skulle visa hur han gått tillväga. Birgitta Ståhle skriver entusiastiskt om händelsen i journalen. Första dagens rekonstruktion fungerar mycket bra och Thomas kan genomföra rekonstruktionen på ett mycket tillfredsställande sätt. Genom en inledande regression får han kontakt med hela händelsen och han kan därmed också ta fram en hel minnesbild. Birgitta Ståhles uppfattning är att Thomas Quick i detta läge har tagits över av den ondskefulle fadersgestalten Ellington. Och av journalanteckningarna framgår att det finns en hel liten värld befolkad av Thomas Quicks olika identiteter. Regredierar vi stark ångest och uppvisar multipla personligheter som Nana, Ellington, Cliff med flera. Han gestaltar dessa med olika tonlägen i rösten, annorlunda kroppsspråk och bemötande av medpatienter och personal. Det är mycket jag skulle vilja fråga Birgitta Ståhle. Jag har skrivit till henne och jag har ringt, men hon har avböjt varje form av medverkan. Men hon har vittnat i flera av rättegångarna mot Thomas Quick och där har hon framhållit hans stora betydelse som källa till nya kunskaper om psykologin kring bortträngda minnen. Jag vill påstå att Thomas Quick äger en ovanlig förmåga till att formulera och beskriva de psykologiska mekanismer som är aktuella. Hans kunskap kan bidra till både förövarpsykologi och traumateori. Min övertygelse och mina erfarenheter säger att det är ni som båg alltihop. Alltså de här personligheterna, så var det i mitt fall i alla fall, förs ju in i terapin på ett, ja faktiskt jag skulle vilja säga det, på ett aktivt sätt av terapeuten själv. Och anammas av mig som patient då, och byggs ut. Och bekräfta på så vis också terapeutens tro på det här. Alltså det sker en växelverkan. Och så blir det en sanning till slut. Ja, jag har en personlighet som heter Ellington, Nana, Cliff och så vidare. Och då gäller det ju också att vara snäll mot terapeuten och också ge henne en glimt av de här personligheterna via såna här brev till exempel eller via telefonsamtal. För Birgitta Ståhle är Ellington så verklig att han kan ringa hem till henne på kvällen. I sina anteckningar har hon beskrivit ett sånt samtal. Det är Ellington, jag vill prata med terapeuten. Sture? Sture ligger i sin säng, han har ångest. De tror på hans ångest och hans historier. Han bara manipulerar. Vem är du då? Jag är Ellington och vi har sett ett par gånger. Birgitta Ståhle har också skrivit kommentarer till det som händer.
Nu vet jag att det är Sture i Ellingtons gestalt. Jag tänker lyssna på vad han har att säga och arbeta på att få kontakt med Sture. Jag hör Sture som viskande säger Birgitta. Vet direkt att jag måste möta Sture. Få honom att bli tydlig, stark i förhållande till Ellington. Ellingtons röst liksom morrar i bakgrunden. Men Sture börjar prata med mig och jag inser att nu är han tillbaka i sig själv. Men när du ringer Birgitta Ståhl, ja, din terapeut, ja, och är, ja, Ellington, ja, hur tar hon emot det? Hur... Ja, jag håller på att säga med entusiasm, men hon tar ju det på allvar. Och man ser ju av hennes anteckningar här, där hon skriver E-S, alltså Ellington-Sture. Så hon för ju en dialog med Ellington. Och sen i kraft av den goda relationen så får hon så småningom under ett sånt här samtalsgång kontakt med den äkta Sture. Hon för tillbaks mig. Alltså, till verkligheten. Ja, visst. Och det är ju häftigt för henne att lyckas med en sån process. Men varför gör du det här? Därför att det finns en sån förväntan. Det finns en sån förväntan i terapin. Alltså det uttalas ju inte, gör si och så. Det byggs in i terapisituationen. Och alltså jag tycker det är jäkligt viktigt att komma ihåg att alltså jag samtalade med Birgitta 3 gånger i veckan. Minst 3 gånger. Oftast var det flera. Minst 3 gånger i veckan. Minst 1,5 timme, oftast längre. Minnesfragmenten om mordet på Therese som uppstod i terapin på Säter ett par månader tidigare har utvecklats och Kvick har nu lett terapeuten och utredarna till det som han påstår är mordplatsen. Thomas Kvicks kollaps med en morrande Ellington har väckt en förväntan hos både terapeuten och poliserna. Alla hoppas på att Kvick nu ska kunna leda dem hela vägen fram till Therese kropp. Thomas Kvick har i polisförhör berättat att han gömt Therese kropp i ett grustag. Och det är dit han lovat att han ska leda dem nu. Men väl på plats driver sällskapet runt i skogen, till synes planlöst. Thomas Kvick pratar osammanhängande och framstår som drogpåverkad. Ja. Borta för alltid. Här blir Thomas Kvick Ellington, står det i polisens förundersökning. En rad svenska ämbetsmän, en chefspsykolog inom rättspsykiatrin, en överåklagare och polisens förhörsledare. Och alla verkar de tro på, eller åtminstone acceptera, att Thomas Kvick inom sig har flera olika identiteter, varav en tros kunna lämna uppgifter om mordet på Therese. Det kallas multipel personlighetsstörning. Men vad är det egentligen? The multiple personality disorder, very controversial. There's essentially 2 theories of what's going on. One is that it is sort of a socially constructed idiom of distress that people have learned through the media, through some very highly publicized cases that were televised and turned into movies and so forth. It's these very dramatic sorts of cases of these very creative individuals who under stress will develop all these sorts of different personalities. It's a very dramatic sort of presentation. So some people believe that the cultural media-influenced knowledge about multiple personality, plus being with a therapist who believes that you may harbor additional
memories of personalities who will then hypnotize you and sort of help coax out the personalities, that it's actually sort of a syndrome that's partly created by culture and by therapists. En uppfattning i striden om multipel personlighetsstörning är alltså att det rör sig om ett inlärt beteende skapat under inflytande av media och terapeuter. Och det är precis så som Thomas Quick beskriver sina erfarenheter som så kallad multipel personlighet. Det här är ju någonting som sker stegvis och efterhand. Sen vet jag ju också att jag läser om multipla personligheter och på så vis också själv tar in de här personligheterna i terapin. Vad är det du läser då för någonting? Ja, det kan ju dels vara någon tv-dokumentär eller en artikel i Dagens Nyheter. Om Thomas Quick företräder den ena ståndpunkten i synen på multipla personligheter så representerar hans terapeut Birgitta Ståhle i än högre grad den motsatta uppfattningen. The other theory, which is that multiple personality is created by a horrific history of childhood physical and sexual abuse, that children who are stuck in certain inescapably traumatic situations will learn to dissociate or to break off parts of their mind and create new personalities. Under vallningen i Norge har Thomas Quick återvänt till sitt vanliga jag efter förvandlingen till Ellington. Ingen frågar efter grustaget där han sa att han gömt Therese kropp. Alla verkar tagna av det de bevittnat och sluter upp kring honom. För då är minnena av det jag ska berätta så starka att det här blir reaktionen. Och så sant berättar jag. Så jäkla sann och trovärdig var jag. Alltså människor runt mig då sa ju till sig själva och till varandra också förstås. Titta vad det är han berättade. Det är så sant och så ohyggligt så att han inte kan berätta det. Alltså så illa och sjukt var det. Och ett helt följe är med i det skådespelet. Snart är Thomas på benen igen och skymtar en skogskärn mellan träden. Tanken uppstår där på platsen. Så, att ha gömt kroppen och visa på det utan att kroppen hittas. Jag måste få prata utan mikrofon med Birgitta. Jag ska prata med Birgitta. 15:20. 20 minuter senare är Thomas Quick redo att presentera en helt ny historia om var han gömt Therese Johannessens kropp. Punkt 1 kallar vi det då. Thomas Quick dirigerar utredarna och begränsar området som de ska söka igenom. Men han har också utlovat ett sensationellt avslöjande. Detta ska hans advokat Claes Borgström redovisa så snart Thomas Quick lämnat platsen. Men först vill Seppo Penttinen ha en garanti av Quick. Innan Claes leder så vill jag få ett förtydligande bara. De här två platserna som vi har filmat nu och som du distinkt har pekat till. Ja. Är det 100% säkra uppgifter för dig utan variation i frågan om avvikande avvikelser och så? Ja. Avvikelsen har ju tidigare bestått i det här berättandet om grus. Ja, just det. Och det som har hänt är att han alltså vid punkt 1 i den här skrevliknande formationen uppe så har han alltså i ordets verkliga bemärkelse massakrerat kroppen efter det. Så att det finns alltså inga ordentliga hela kroppsdelar kvar, inga större benbitar och så vidare, utan han har alltså verkligen massakrerat hans kropp där uppe vid punkt 1. Sen har han burit då det som kroppsdelarna efter att han har massakrerat upp ner hit och lagt de kroppsdelarna i den här försänkningen. Sen har han slutligen simmat ut till mitten av kärnan och släppt de kroppsdelar som han har då återvänt och hämtat efterhand
Och en del av dem har, som han har uttryckt, singlat ner mot botten. Och andra har flutit. Så att det finns en punkt 3 kan man säga i hans berättelse, och det är kärnan. Polisen tar Kvicks nya uppgifter på stort allvar och man hoppas att för första gången kunna hitta en kropp på den plats Kvick pekat ut. Och nu inleds en unik polisinsats till en kostnad av många miljoner. Politiet har nu begynt det omfattande arbetet med att tömma ringen Kärn i Östfold. Detta är kärnan som den svenska seriemordaren Thomas Kvick har fortalt att han har lagt lik av den 9 år gamla Therese Johannesen från Drammen. Allt bunnslamme som blir sugt upp i röret blir spredt utöver metallrister och undersökt. Ja, det var ju förstås med lite vånda, men de hade svårt så mycket annat, så då kunde man svälja också en förändring av den historien. Dagarna går utan att minsta fynd görs. 25 miljoner liter vatten filtreras och teknikerna arbetar sig ner i kärnens bottenslam tills man kommit 10 000 år tillbaka i tiden. De går igenom hela materialet 2 gånger om. Skogen runt kärnen genomsöks och partier av marken hyvlas av och analyseras. Likväl, efter 7 veckors intensivt arbete tvingas utredarna konstatera att man kammat noll. Pumpene i ringen kjerne i Østfold ble slått av for siste gang i ettermiddag. Kjerne der Thomas Kvick har forklart at han dumpet like av Therese Johannesen viste seg å være tomt. Många gånger så fanns det också en förhoppning hos mig själv att men nu kommer de att ge upp. Nu slipper jag allt det här. Nu slipper jag leva i den här konstiga världen. Alltså fantasivärlden. Men de gav ju aldrig upp. Jag fick aldrig den möjligheten. Så bisarrt var det alltså. Jag vet det, många gånger så tänkte jag, men nu ger de upp. Men de gav aldrig upp. Men nu såg det faktiskt ut som att den norska polisen fått nog av Kvicks berättelser. Vi har inte gjort något fynd när det gäller Therese, och utan det så tror jag det blir vanskeligt att få en fällande dom. Så din konklusion nu är att denna saken måste henläggas. Ja. Det var nog få som trodde att Thomas Kvick 2 år senare skulle dömas för mordet på Therese Johannesen. Men domen framstår som välunderbyggd med starka bevis. Där finns en upphittad filt, ett bågfilsblad och ett trä med en inristning. Detaljer som tingsrätten anser att Kvick berättat övertygande om. Domen innehåller också 2 omständigheter som enligt tingsrätten knappast kan förklaras på annat sätt än att Kvick har träffat Therese och att kroppen av ett barn gömts i Örjeskogen. Så vad var det som hände efter den resultatlösa tömningen av kärnan 2 år tidigare? På Säter fortsatte Säpo-Pentinen att förhöra Thomas Kvick, och nu ändras återigen Kvicks berättelse. De tänkbara fyndplatserna flyttas ut över ett område på flera kvadratkilometer. Det är ett jättelikt område som nu ska undersökas kriminaltekniskt. Och inom detta nya sökområde finner polisen nu trädet med inristningen, filten och sågbladet. Men när man går tillbaka till vad Kvick har berättat i förhör framträder ett bekant mönster. För det är först när polisen gjort fyndet som Kvick kan beskriva det detaljerat. Och det var precis det här som FBI-agenten Greg McCrary varnade för när jag träffade honom inför det förra programmet. The person has to either tell you something only the killer would know that he couldn't learn from newspapers or TV or from an interviewer who inadvertently gave him information that he later, you know, fed back. Men också en sån uppgift har Kvick lämnat enligt tingsrätten. Någonting som polisen inte kände till. Ingen hade haft en ens inne i utredningen. Vi fick gå bakvägen in via mamman och anteckningar från barnklinik eller vad för att konstatera att detta var sant. Enligt tingsrättsdomen har Kvick redan i ett av de allra första förhören berättat att Therese hade R efter böjväxeksem. Men det Kvick berättar i detta tidiga förhör är enbart att Therese hade ett R på höger arm. Ett R som han inte åstadkommit, säger han. Inte ett ord om vare sig eksem eller armväck. I ett förhör ett halvår senare berättar Kvick att Therese var rödflammig på armarna.
men inte i armvecken, utan han beskriver en rodnad på armarnas ovansidor. Och något är nämns överhuvudtaget inte. Men när dessa båda förhörsuppgifter når tingsrätten har de bakat samman och blivit R efter eksem i armvecken. Men det mest omtalade beviset från Örjeskogen återstår fortfarande. Det är alltså åtta mord som du känner till. Åklagare Christer van der Kvast svarar på frågor vid en journalistträff. Problembilden har ju i den meningen varit densamma genom åren, att det här är ju indiciebevisning. Är det på det viset att det finns alltså inte någon som helst teknisk bevisning i något av de åtta fall han är dömd? Är det så? Om man normalt menar med teknisk bevisning en DNA-koppling mellan offer och gärningsman, sådant finns inte. Men däremot finns det ju annat, så att säga, av teknisk karaktär. Som till exempel brända människorester var i det är skuret på det sätt som han berättar. Brända människorester som Kvick beskrivit hur han skurit i. Det låter som robust bevisning. Och det är mordet på Therese åklagaren talar om. Trots motgången med tömningen av kärnan återvände polisen till Örjeskogen. I förhör hade Thomas Kvick berättat nya versioner av vad han gjort av Therese kropp. Ställd inför faktum att polisen inte hittat någonting i skogen hävdade Kvick nu att han finfördelat kroppen och slutligen eldat upp alla rester av den. Och polisen har gjort fynd. Det här är den största av tre förkolnade bitar som enligt två experter sannolikt är ben från en människa mellan 5 och 15 år. Det är det här bevismaterialet som Christer van der Kvast kallar brända människorester. Den största biten väger 0,42 gram, mindre än ett halvt gram. Går det verkligen att utesluta att det här istället är ett vanligt djurben? Två svenska experter har läst utlåtandet och tittat på bilderna. De är skeptiska men vill undersöka fragmenten för att kunna uttala sig med någon säkerhet. Men Christer van der Kvast vägrar att låta dem få titta på materialet. Det här är Therese mamma, Inger-Lise Johannesen. Hon tror inte ett ögonblick på att det var Thomas Kvick som rövade bort hennes dotter. Hennes advokat har nu inlett en process mot polisen för att möjliggöra att oberoende experter ska få undersöka fragmenten. Jag är tillbaka hos Thomas Kvick på Säter. När jag först träffade honom såg han ingen möjlighet att berätta sin historia. För vem skulle tro på en morddömd mentalpatient? Hur ska jag kunna bli trovärdig åt något håll? Vem ska jag vända mig till? Alltså all min trovärdighet är ju borta. Och därmed så hittar jag ingen utväg heller. Jag kan inte vända mig till Claes Borgström. Vad ska han säga? Nej, men det, du har ju erkänt. Alltså det har ju också varit viktigt för honom. Jag kan inte vända mig till Birgitta, för det här var ju hennes allt. Det var ju hennes livsuppgift att få mig att erkänna ännu flera mord. Thomas Kvick har tillbringat huvuddelen av sitt liv inom psykvården. Han har varit en missbrukare både utanför och inne i vården, och han har gjort sig skyldig till flera allvarliga våldsbrott. När han kom till Säters sjukhus ville han ha terapeuternas hjälp att förstå sina problem. Idag förbannar han den dag han började i terapin. För det var då han kom i kontakt med de teorier som enligt honom skapade Sveriges mest kända seriemördare. Och alla de här morddomarna bygger på att jag kan regredera och på så vis minnas. Jag kan minnas de här svåra morden. Jag kan minnas svåra händelser i barndomen. Och berätta om det. Och när jag väl har gjort det, när jag har berättat för Birgitta i terapin om de här sakerna, då kan jag också ta steget ut ur terapirummet och berätta det för seppopenten och i förlängningen en domstol. Men hur ser egentligen Christer van der Kvast på teorierna om mord som återspeglingar av bortträngda barndomstrauman? Sånt där är jag extremt
skeptisk till. Alltså jag har verkligen inte, om du tror det, gått och köpt några teorier om sådana där modeller. Utan, jag menar, för mig har det verkligen varit hårda fakta som har varit avgörande. Alltså det här är, man säger, arbetsredskap snarast för att få, så att säga, saken utredd. Utan Thomas Quicks berättelser hade han aldrig blivit åtalad för ett enda mord. Kan man då som åklagare Christer van der Kvast bortse från att dessa berättelser grundas på bortträngda minnen som har återskapats genom psykoterapeutisk behandling? Men jag värjer mig mot, och jag tycker fortfarande, alltså, det är en tämligen kränkande situation att komma och påstå att vi på något sätt, ett, är svårartat vilseledda på det sättet att vi skulle tro på honom i en slags allmän mening utifrån några allmänna teorier om psykologi, eller att vi skulle på något sätt medvetet ha manipulerat fram situationen för att få bevisning. Alltså, vad är det för struntprat? För det menar jag verkligen att det är, alltså. Och Thomas Quicks förre advokat, Claes Borgström, har en liknande inställning. Ja, det är klart att om man vill påstå att du säger att Thomas Quick är unik, rätts, alltså inte bara i Sverige, det vet inte jag. Men om du säger det, så skulle jag kunna säga det då, att om polisen tillsammans med en psykolog har riggat ett antal berättelser i syfte att lura svenska domstolar och döma en oskyldig, då kan jag säga att det har aldrig förekommit i rättshistorien någonstans. Utan då, den som kan visa det har funnit världens största skop när det gäller att manipulera rättvisan. Det är självklart, säger jag igen. Självklart. Utan att darra på rösten, att det är så är det inte. Nu är det 2008, han sitter, han kommer aldrig bli utsläppt. Vare sig han begär resning eller inte.